Hej, Roger Lindvall heter jag och välkommen till en liten presentationsfilm, liten och enkel presentationsfilm av en ledarutbildning, en ledarträning som vi kallar Dina konkreta ledarverktyg. Den riktar sig till dig som leder andra och du kan ju då vara chef eller du kan vara projekt uppdragsledare där du faktiskt arbetsleder mer än att vara chef. Syftet med den här utbildningen är att både lära om ledarskap och träna olika ledarskapsverktyg och göra dem till dina egna. Innan pandemin så körde vi en 3 dagars utbildning indelad i 6 avsnitt som handlar om situationsanpassat ledarskap, det coachande ledarskapet, möten, feedback, svåra samtal och förändringsledning. Och där hade vi ju alla genomgångar och övningar i rummet. Men den 12 mars 2020 slog det till. Alla den typen av utbildningar ställdes in. Och vi då som tycker det är viktigt att människor möts i rummet och samskapar lärande behöver ställa om och tänka om. Och vi hittar ett digitalt sätt där vi upplever att människor möter varandra på riktigt och både kan skapa kontakt och samskapa ett lärande. Jag upplever att med mindre grupper om 12 till 14 personer och vi har en tydlig form, ett tydligt ledarskap, så uppnår vi det här kontaktskapande, relationsskapande även i digital form. Som någon deltagare sa i en utvärdering. I inget digitalt forum har jag upplevt den här närheten till andra och där det varit så energifyllt. Jag vill verkligen träffa den här gruppen på riktigt och jag tycker att jag känner er. Den här digitala formen gjorde ju också att vi började jobba mer med digitala lärplattformar. Vi ska titta på den sen. Och där kan deltagarna ta till sig ren kunskap, teorier, modeller och jobba med övningar innan vi ses i ett rum, oavsett om det är digitalt eller på riktigt. Och när vi då ses allihop på utbildningen, då kan vi gå mer direkt in i att fördjupa kunskaperna, omsätta dem i övning, träning och koppla dem till den egna verksamheten. Så på många sätt blir den här utbildningen både effektivare och kan individanpassas med hjälp av lärplattformen. För där kan vi ha mycket mer kunskap, dels den som man behöver för att kunna komma till workshopen och delta i det, kring det ämne som gäller, men också extra material som man kan ta till sig om man vill. Vi ska titta lite på hur upplägget på plattformen ser ut. Så jag ska ta och dela en PowerPoint. Här tänkte jag visa en liten bild på upplägget av utbildningen. När man kommer in på lärplattformen så finns det olika moduler. Modulerna är för olika ämnen. Under modulerna har vi olika avsnitt, så man jobbar med ett avsnitt i taget. Så är det ett antal avsnitt upp till den bokade workshopen där vi jobbar med materialet. Efter workshopen så är det ett avslutande avsnitt på modulen där vi har materialet som vi har jobbat med och tagit fram på workshopen och vi blickar lite mot nästa modul. Under hela utbildningen så jobbar man i ett lärpar, så kallad peer learning, och det följer med under hela vägen. Själva workshopen då? Ja, den kan se ut så här. Incheckning, vi kollar läget med var och en, vilket i sig är ett viktigt ledarverktyg. Vi jobbar lite med att titta tillbaks på materialet som vi alla har jobbat med. Några frågor, diskussioner, reflektioner. Sen fördjupar vi det materialet på något sätt och vi går sedan in i övning, träning och reflektion. Och det är den största delen av workshopen. Till slut så jobbar vi med den egna utvecklingsplanen. Okej, vad tar jag med mig från det här? Vad är viktigt för mitt ledarskap och min verksamhet? Och så blickar vi lite framåt på hemläxor som kommer i nästa modul. De här utbildningarna kan ju vara öppen eller företagsanpassad. Och öppen, då är det ju deltagare från olika organisationer och kan vara över hela Sverige. Den är ju oftast helt digital. I den företagsanpassade utbildningen, då kan vi ha workshopen i rummet, IRL, om vi vill det, eller digitalt. Det beror på vad företaget vill. I den företagsanpassade kan man också ha moduler som kopplar till behoven i företaget. Det här är en ganska effektiv, kostnadseffektiv utbildning på lite olika sätt. Dels för att deltagaren gör större delen av utbildningen när det passar deltagaren och verksamheten, vilket inte gör så stort ingrepp i verksamheten. Utbildningen syftar också till att träna och lära
väldigt konkreta ledarverktyg. Det gör att man får tryggare ledare, ledare som tycker det är kul att vara ledare och i förlängningen bättre ledarskap och effektivare arbetsgrupper. Och under hela utbildningen så arbetar deltagaren med övningar i syfte att utveckla den egna verksamheten som den sen direkt kan implementera hemma i arbetsgruppen eller i organisationen. Som utbildningen är upplagd så bygger deltagarna upp ganska starka relationer med varann inom utbildningsgruppen, men kanske särskilt med sin lärpartner. Och det här är någonting man har nytta av under utbildningen, men även efter utbildningen och kan komma verksamheten och den egna utvecklingen till godo. Då går vi in och tittar på hur lärplattformen ser ut. Den har vi här. Nu ser ni förhoppningsvis lärplattformen. När man kommer in i lärplattformen så ser det ut så här. Man får ett välkomstmejl. Man loggar in och skapar sitt konto. Och då får man tillgång till hela lärplattformen. Där finns ett bibliotek av material. Det finns också en chatt- och diskussionsforum. Där man kan prata med varandra om materialet som deltagare. Men man kan också ställa frågor till kursledaren. Och jag kan gå in och svara. Man börjar då med modul 1 som vi kallar välkommen här. Och den handlar ju lite om vad är det vi ska göra? Hur ser det här ut? Lite praktiskt som tider. Den handlar om lärplattformen, hur vi genomför workshopsen och vad är peer-to-peer learning. En litteraturlista med sånt som man bör läsa och sånt som man kan läsa. Och ett fokus på att det här handlar om din utveckling och vi kommer jobba då med en utvecklingsplan. Sen är det dags att köra. Då går vi till modul 2. Och där har vi då en workshop. Och den handlar om ledarskap och ledarskap om samtalet. Vi kopplar till personlig utveckling. För vi tänker att vill man utveckla sitt ledarskap, då är det en stor del personlig utveckling kopplat till teorier och modeller kring ledarskap. Vi tittar på ledarskap i organisation. Hur kan det se ut? Hur ser det ut? Hur ser det ut i omvärlden, i Sverige, olika organisationer, i olika kulturer över världen som också kan återspegla sig i den organisation man är i? Vi jobbar med reflektiv förmåga som är ett viktigt verktyg om man vill utveckla sig överhuvudtaget eller sitt ledarskap. Och sen så jobbar vi och experimenterar med samtalet. För samtalet är nog kanske det mest grundläggande verktyget för ledarskap. Och då har vi kommit fram till workshopen där vi fördjupar och tränar. Efter workshopen en liten uppföljning. Modul 3. Det handlar om handlar också om ledarskap på olika sätt utifrån behoven i organisationen. Vi tittar vidare på ledarskap i olika kulturer. Vad innebär det i din organisation? Det finns en mängd artiklar kring ledarskap som man kan läsa om man vill. Man får jobba med en del hemuppgifter som är kopplat till det ledarskap man ser i den egna organisationen. Och sen har vi ett större pass kring situationsanpassat ledarskap som är en bra modell, har funnits länge och håller fortfarande. Vi jobbar med öppna frågor och det här verktyget och glider över till det coachande förhållningssättet som man kan säga är en del av det situationsanpassade ledarskapet. Där har du träff med din lärpartner. Och så kommer vi fram till workshopen där vi jobbar och uppföljning. Fjärde modulen handlar om grupper på olika sätt. Vad är en grupp rent psykologiskt, organisationsmässigt? Jag är grupp. Hur har jag det i grupper och hur är jag som gruppmedlem? Hur är jag som ledare för grupper? Och hur kan jag utveckla det? Vi tittar på effektiva grupper och grupputveckling bland annat enligt Susan Whelan. Vi jobbar med olika typer av gruppanalyser. Det är rena verktyg som man kan ta hem till sin arbetsgrupp för att uppmärksamma gruppen på hur den har det och på det sättet utveckla gruppen och få eget ansvarstagande i gruppen. Vi jobbar med tillitsstyrning, förändringsledning som är ständigt aktuellt förstås och vi kommer till en workshop där vi omsätter det här och en uppföljning. Vi kommer till modul 5 som handlar om kommunikation på flera olika sätt. Vad är kommunikation? Vad är dialog? Vad är information? Och hur ser det ut i en organisation? Vi jobbar med en modell som heter SCARF som hjälper dig att förstå och se vad som händer i din omgivning. Vi jobbar med upplevelsekuben som också är en modell för att se, förstå och förmedla det jag ser
i min omgivning. Vi jobbar med möten och forum av olika slag. Hur ser det ut i din organisation? Hur kan det utvecklas? Och här finns även en mängd extra material för den som vill. Vi kommer till workshopen och jobbar vidare med det här. Sen kommer vi till modul 6, feedback. Vad är feedback? Och hur kan det komma in på ett bra sätt i en organisation så att det faktiskt utvecklar verksamheten? Vi jobbar med Johari Fönster som har en stark koppling till feedback. Vi jobbar med olika artiklar och forskning. Och vi jobbar med Offmans modell som kallas utvecklingsvägen. Du tittar på dig själv och ditt ledarskap och hur du kan utveckla det med hjälp av feedback. Vi kommer till workshopen och den handlar mycket om hur man kan få feedback till ett konkret verktyg i den egna verksamheten. Och så kommer vi till modul 7 som är den egentliga sista modulen med en workshop. Då fördjupar vi samtalet. Hur kan man se på samtalet kopplat till kanske lite besvärliga situationer och besvärliga människor in i organisationen? Hur ska jag läsa, förstå och hantera med hjälp av samtalet? Vi tittar på vad är svåra samtal? Hur kan man hantera det? Vad är konflikter? Och hur hanterar man det? Artiklar och material och en workshop där vi i praktiken tränar på att hantera svåra samtal och kanske konflikter framför varandra och använder då det vi har lärt om feedback till varandra. Sen kommer man in i sista modulen som är en avslutsmodul. Det har vi lite kunskapsquiz så att vi kan kolla var tänker jag att jag behöver fördjupa mig lite, vad kan jag redan? Sen gör varje deltagare en reflektionstext. Vad tar jag med mig från den här utbildningen? Vad blir viktigt för just mig? Och så omsätter man det i en utvecklingsplan som blickar framåt. Hur ska jag jobba vidare med mitt ledarskap? Man har också samtal med mig eller den som är kursledare. Vi tittar på en möjlig fortsatt utveckling, kanske för just den gruppen. Det kan vara särskilt viktigt om det är en företagsanpassad utbildning. Och givetvis en utvärdering så att vi kan ständigt förbättra oss. Och har man gjort allt det här så får man ju förstås ett diplom. Viktigt att uppmärksamma och fira sin utveckling, tänker jag. Ja, det var en genomgång av den här lilla utbildningen. Hör av dig, med frågor, funderingar, synpunkter. Och lättast är kanske att surfa in på uppsalaledarinstitut.se. Uppsalaledarinstitut.se. Där finns alla kontaktuppgifter och också en del mer material. Tack så jättemycket. Hej då.